Hallå allesammans, välkomna till ett nytt avsnitt med Marre och E30. Detta kommer bli ett lite speciellt avsnitt för i skrivande stund så är det bara 4 dagar kvar till Elmia. Och detta är alltså första gången jag ska prova att lägga livery folie wrap på en bil. Jag vet inte riktigt om man har tagit sig vatten över huvudet, men jag kommer ha 2 vänner här. Det är en dekor då som jag kommer ha på huven och jag kommer ha den på sidorna. Och det här avsnittet kommer släppas efter Elmia. Mycket för att jag vill hålla lite på att det skulle bli en livery på den här bilen utöver att den har fått en hel del annan exteriör som lack och bodykit och så här. Och det finns en liten bakgrund och anledning till varför jag valt den här liveryn också. Så jag har fixat lite förberedande saker, bland annat magneter har jag fått tips om att man ska köra. Och lägga upp allting med. Men innan vi kommer dit så ska jag börja med att spritta av hela bilen så att den är helt ren. Så att folien verkligen sitter som den ska. Vi kör väl igång. Jag vet inte hur vi ska få plats med det här. Har ni ett extra bord? Alltså vi har ju matbord. Kan man rulla den här rullbänken och ha bredvid? Så bara för att fälla ut den typ. Du menar våran lilla? Mm. Ja, det kan man väl göra. Mm. Och så, ja precis. Oj, här börjar nu komma fram, tror jag. Ja. Kolla! Vad söt! Alltså vet du, jag har faktiskt, min syster kom ju förra veckan och hälsade på. Hon kom med en bok som jag hade när jag var liten om hur man ritar manga. Så det här är också så när jag var liten. Är det sant? Ja. How to draw manga och sånt, alltså det är så här childhood. Ja. Gud, hur stora arbetsbänkar tror du att hon har? Ja, man undrar ju. Här är ju tjejen. Ja. Okej, då släpper vi den. Då drar vi ut den. Du tar andra änden. Ja, den är ju i här någonstans. Jaha. Det är en hel rulle. Aha, hallå. Wow. 2 tjejor. Ja, en på varje sida. Hon ska vara på en höger sida och en vänster sida. Wow. Åh, jättesöt. Hon har till och med glansigt ben. Det ska ju vara bara så smart så att vi bara skär av henne. Stjärnorna sätter vi själva sen. Ja. Det tror jag. Mm. Ja. Det ska vara så här liksom, mellan. Ja, precis. Så, ja. Då är frågan hur vi ska, då måste vi ta bort dem under om vi ska kunna skära. Ja, vi får typ kanske antingen så skär vi i luften så här. Ja, det kan man göra. Att vi håller typ så här och så går vi. Mm. Ja, man vill ju vara lite försiktig, men... Ja, jag släpper den här. Så det gör ju inget om precis. De ena stjärnparet skulle ju kunna hamna med tjejen och så vice versa. Nu kommer jag och möter dig här uppe. Amputerar. Ja, verkligen. Vi lägger den så, ja. För då är detta... Det här är ju typ det sista vi lägger. Ja. Så de här skulle vi kunna rulla i... 2 färger på ögonen. Ja, hon har 2 ögon. 2 olika ögon. Det är lite svårt att veta att man ska börja. F-sida, stjärnor. Framsida. Aha, huvud. Framsida, stjärnor. Nu har vi tjejer spritat lite. Och vi ska börja på vilken sida? Den här sidan. Den här sidan.
vi vet inte riktigt hur vi ska gå tillväga. Eller? Jag tänker vi tar den största biten först. Största biten först och det är typ en bottendel. Och det är nog bra att vi är 3 stycken så att vi kan hjälpas åt. Och hålla. Ja. För vi har ingen ordentlig utskrift så vi har bara en liten telefon att gå efter. Hur det ska sitta. Det kommer gå jättebra. Mycket bra, så att vi börjar väl att lägga på så får vi väl se. Vi börjar filma väl efter stundens gång. Det här är ju inte en DIY på korrekt sätt heller kanske, utan vi får väl se om det ens... Det kommer kanske vara många som bara, nej så gör man inte. Men då säger vi, så gjorde vi. Vi får prova. Och jag har en chans. Vi har bara en chans, ja. För vi har bara en uppsättning av vardera sida. Så jag litar på er. Yes. Nej men det här är ju rätt. Vad är det? Jag har inte hört. Jag har inte... Nej, Andra sidan. det är fel. Ja, det här är... Det är ju den sidan. Ja, den är vänster. Det är lite rörigt nu för man ska ha koll på vilken som är vilken sida. Och... Men det är nog väldigt bra att vi har skurit ut allt det. Ja. Det enda vi inte har gjort är ju att skära ut alla loggor. Ja, Om jag får det. det gör vi. Småbitarna kan vi göra Ja. sist, ja. Här är ju rätt. Ja. Nu får vi se som inte glider isär. Jag tar här. Då sätter fast den. Jag tänker vi kan ju skära av de här stora bitarna. Ja, alla stora vita bitar. Eller? Ja, absolut. Då håller vi här. Ska vi lägga den så här och se? Wow! Den är fett stor! Alltså den är betydligt större än bilen känns det som. Ja. Wow! Man har tilltagit lite om man säger så. Ganska mycket den ska Det tror jag med. För att det är här väldigt ska det mycket. vara. Så jag tror att det här är livery som kommer att komma. Ja. Typ något sånt. Det här går typ fram lite under framskärmen. Ja, just det. Där fram. Ja. På facit. Okej. Ja. Kan du hålla där? Ska jag hämta magnet? Ja. Vi gör så här. Hur kan det vara magnet? Skojar du? Ja, det är Glasfiber. Så. kanske fälger den ihop. Hur kan det vara med mitt? Ja, helt knäckt. Hela bilen är ett plastraket. Ja, du som måste tacka. Ja, Ja, den men det är ganska likt ju. Ganska likt. Och så kommer Det är möjligt att den är lite längre fram typ. Hela skiten. de dubbel där. Mm. De är ju typ där de ska vara. Och sen så kommer den hit. Allt det här, kommer det försvinna då? Ja. Jaha. Det Det är kommer mycket som inte ska vara Ja, användas. typ här uppe är det fett mycket som bara ska väck. Måste det ner lite till eller? Ja, lite till kanske. Så, typ. Ska vi göra exakt likadant på andra sidan? Herregud. My God. Nu har jag och tjejerna börjat montera, eller vi har inte ens monterat, vi har bara provpassat och renskurit en design. Och det är väldigt mycket att tänka på. Men nu har vi gjort en enligt skiss och det är jättemycket patches som ska på, så det är inte bara denna biten. Och det vi tänker nu här efter är att vi ska rengöra bakom och sen så börjar vi lägga direkt på. Lägger på till exempel främre biten. Sen så går vi successivt hela tiden tills vi har gjort hela sidan. Och sen efter det så skär vi typ runt dörrar och sånt. Problemet var att magneterna gick ju inte att sätta dit på en del för det var glasfiber. Nu är det dåligt. Men ja, vi provar igen. Och ser hur det här går. Har vi några tillägg? Läskigt. Läskigt. Ja, du är den enda som gjort det här innan så jag litar på dig.
vi är. Åh. Handtaget. Det är nästa problem. Ja. Hade glömt att det satt där. Vill du att det ska sitta något här och här under? Det spelar ingen roll. Vad vill du? Spelar ingen roll. Jag är bara glad om vi får folie på bilden. Då kan vi ju lägga folie här. Ja. Ja. Om vi inte använder handtaget. Det gör vi Ja, bara ett lägger litet den där. hål och så förs vi in den. Ja, det blir jättebra. Spännande. Okej, har vi ny teknik nu då? Så. Ja. Sopa. Ny teknik. Ny teknik. Såpa. Det var, ja, det var skitsvårt det här. Och så kör vi lite här under. Så, lite lätt. Det Oj, var då har vi skitit ner det. jättesvårt det här. Det här blir skitbra. Och så såpa vatten och det kommer, allt kommer bara rinna ut. Det får Ja. bli. Är ni redo? Kör. Ja, det måste vara det va? Den är ju grön. Precis. För annars, vi har ju sprayflaskor sen. Ja, varför ska vi ha en Loka-flaska med något random? Ja. Det här blir skitbra. Så. Och sen nu ska vi då av drar den. ni av den va? Ja. Så. Titta med det. Titta. Titta Miss. Titta tjejer, det här gick ju mycket bättre. Det var ju detta jag sa hela tiden. Såpa, vilken grej! Ja, då var vi klara. Ja, nu sitter den. Okej. Fantastisk. Och så håller vi lite för att den kan glida lite. Den är ju fett hård den här. Vart det bra nu? Så in i helvete. Ja. Man får hantera med omsorg. Alltså det kan vara, Alltså vilken Och tur den här att du är här Lisa. det kan vara bubblor under sidan. Den här skarven här, vi kuttar ju här, så då försvinner ju där. Men frågan är om vi kuttar här eller om vi kuttar hela vägen ut. För listen går ju inte hela vägen ut. Det är den lilla detaljen. Ja, Det är skitsvårt. vi har andra problem. Stop it, we're better on our own. But you stayed in my head, standing in some beams. And when in my bed, you were in my dreams. We're still like kind of best of enemies. But now we're making love till we're out of energy. Breaking in, then breaking out. You are stuck on my mind. There's no way to rewind. I'm criminally loving you. I can't live with us apart. Ja, vad ska man säga? Det här var nog det värsta jag gjort i hela mitt liv. Och även fast jag fått hjälp av mina kompisar så måste jag säga att gör inte detta om du inte är säker på att du kommer klara det. För vi har bara en chans. Vi har inga dubbletter av någonting. Och vi har en person av oss som har rappat en hoj innan. Så absolut inte mycket erfarenhet men ändå lite. Så jag måste säga att har du ingen erfarenhet av det här så är det skitsvårt. Även fast du kollar videos. Men det vi har lärt oss är att vi spritar och sen så tar vi panel för panel. Problemet är att du förlorar lite längd på folien när du ska in i skarvar och sånt. Så det är jättemycket att tänka på, speciellt när du ska gå runt handtag och det är så här nyckelhål och sånt. Och Mattias kom förbi igår och han sa att vi är lite väl noggranna kanske. Alltså för att det är en driftingbil typ. Men nu tänkte jag att vi ska prova på huven. En sida är nästan färdig med den jobbiga, eller vi vet ju inte än om tjejen är jobbigast. Vi ska sätta en anime på sidan här. Andra sidan kanske går lite snabbare. Igår tog det en dekor på framskärmen tog en timme. Bokstavligen. Alltså vi har film på det här alltså, så vi var tvungna att kolla. Och det tog en timme för en yta som är så här stor. Och sen så har vi fått jobba på. Ja, vi var väl klara vilken tid typ? 22 kanske? Ja, och säg aktivt arbete 4-5 timmar. Så det tar ändå en helg typ att göra det här. Så att all respekt de som kan sånt här. Det är lite jobbigt men nu ska vi montera på huven. Ja, det är bra. Alltså kanske blir vi har glömt sen igår. Ja.
What's happening? Så. Jo, men så här måste det vara. Ditt hörn utanför. Nej, jag ska hit. Det här var inte så jättelätt för att vi måste antingen eller så klipper vi den så får vi sätta en sida och sen så mäter vi och så gör vi andra. Det kan vi också göra. Det är väl bättre. Kanske. Jag vet inte hur man ska mäta det här. Ja, Vi gillar ju såpa, har vi ju lärt oss. Ja. Lisa sa igår att vi skulle köra såpa och du lyssnar ju till det. Men jag sa, nej jag har inte hört att man ska använda såpa. Jag tror det var därför det tog en timme att göra framskärmen. Ja, det var den enda delen vi inte hade såpa. Precis. Lite kul ändå, den här dekoren ser ut som MK5-mans lite när jag kollar. Man kanske kan vända på kameran, kan man ju se här, ganska lik. Men det är inte samma designer faktiskt. Det här var en som gör Itasha. Det heter Itasha, det vi ska göra som dekor. För att, ja, i Japan är det jättestort med Itasha. Så de har egna bilträffar bara för anime, liksom dekor på bilar och sånt. Men att göra det själv var nog inte vad jag hade räknat med. Men nu blev det så. Okej, vad säger vi? Är vi redo? I think so. The other day you said, hey, I think we're done. This is how we end. While you were chewing gum, what I say it surprised me, but it sure caught on. I felt something dying, something by your tone. For a good few seconds, like an eternity. Scared to lose, I reckon. I blame my OCD, but then it all went back. Välkommen. I see stars. I see stars! Och de här har vi inte ens satt på för att dölja något. Nej, Nej. det är inte de här dölja alla skavanker. Men vi gjorde det jättefort innan du kom. Ey, snygga leggings! Hey, thank you. Alltså kolla, de här funkar jättebra, men det är bara, då har vi 3 par nu. Okej, ja men bra. För vi vänder på dem bara. Och sen så har jag den här också. Vad är det? Om vi behöver kutta. Ja, bra. Du vet, Kutta. Ja, kutta vinyl. jag vet inte hur en sån funkar, men du har ju använt sån innan så... Ja. Vi har gjort kanter utan dig. Ser du kanterna? Bra! Det var det värsta. Kolla, och jag sponsrar er också. Ja, kolla la! Hallå, det är lite liknande stil som jag har på mig, fast jag har en annan bil. Oh la la. Oh la la! Sätt in dina nya match nu. Ja! Oh my god, den blev jättebra. Alltså verkligen jättebra. Jag är very happy. Ska vi värma här lite? Och sen så jag bara... Värma här också. Ja. Jag känner nu. Ja. Ja. Vad säger ni? Ja. Ja, det är sant. Det är massa onödiga. Så vi inte gör liksom allt som är bakom. Ja, exakt. Hey!
tillbaka. Ja, nu är det svåraste delen kvar. Och jag vet inte hur ska vi göra nu då? Vad tycker du? Vi skulle skära här. Vi har en plan att vi ska skära den, ja, men vi vet inte hur vi ska få till den bra. Nej. Så är det, exakt. Det är skitsvårt, men jag tror att vi kommer ju behöva alla händer vi kan ha, så Elsa kommer få släppa kameran snart. Men om man kommer nära här så kan man ju se att alltså, vi använder magneterna ganska mycket där det är metall. Och sen så får väl någon vara här inne och kapa på insidan alltså. Och så får vi bara hoppas att det blir rakt. Och vi sa, vi ska inte lägga för mycket på insidan för då tappar ju hon form på utsidan. Ja, det ska inte krama åt så mycket liksom. Men en liten del ska det vara för att hålla fast henne så hon inte fläpper upp. Ja. Coconut heter hon faktiskt. Coconut. Oh. Nej, där får du klippa. Jag missade vad jag gjorde. Okej, vi kör igång. Ja. Okej, ja. Men hallå, nu täcker hon ingenting här. Där den här rutan är. Ja, en stjärna får det vara. Ja. Stjärna där. Och här. Där är en stjärna. Det räcker med en stjärna där. Gud, hon hade verkligen legat ner. Ja, men det gör inget. Nu blir hon där. Nu är hon snyggare. Ja, men bara ritningen sen. Ja, visst var det typ ett öra på rutan bara. Men det blir jättebra. Men det var för att vi vill ha mer mellan henne. Ja, jag tänker också att vi kanske sätter en logga här eller något. Den här blir lite svår alltså. Det kommer bli jättesvårt. Det kommer att bli den svåraste biten på hela bilen. Ja, för jättemycket av tussen försvinner ju. Ja. Jonas. Nej, inte Jonas. Jag blir ledsen, ja. Där med. Där. Typ, ja, nu är vi klara. Suck säger jag, men det har varit väldigt intensivt arbete på den här. Och inte nog med det så var det ju inte bara folien som skulle på inför Elmia utan det var väldigt mycket annat. Och det har varit väldigt intensivt, men jag är så himla tacksam för att man får hjälp. Nu tänkte jag att jag kan dra lite också varför det blev just en Itasha som det här kallas, Animal Livery. Och det är för att jag alltid har velat göra någonting med japansk anda. Jag har egentligen velat göra det på S14 i många år. Och många vänner vet om att man har varit sugen på att göra det. Men jag tyckte att det passade bilen ganska bra. Och jag själv, när jag var mindre så läste jag mycket manga.
Och jag fick faktiskt hem en bok bara strax innan vi började med det här som min syster gav mig från när jag var liten. Där jag hade en bok där det var hur man lär sig rita manga och sånt. Så att man har ändå liksom lite så här, men tycker det är kul och det är lite från childhood också. Den här karaktären är en riktig karaktär från en serie som heter Nekopara. Men jag tyckte att hennes karaktär passade väldigt mycket bilen. Typ klumpig, ganska mycket otur. Och jag tycker bilen har varit och haft ganska hård tid typ. Så lite kul faktiskt. Och bilen har ju varit på Elmia nu och den har fått ganska fin respons. Folk tycker det är roligt. Jag tror att de som stör sig eller tycker det inte är nice, de säger inte det. Så... Det är många som sa att bilen såg ju mycket bättre ut än vad de förväntade sig också. Ja, och det är många som sa att de fattar inte att man blir klar. Och det tror jag inte jag fattat riktigt än heller. Jag har bokat mappning nu i juni hos EM igen. Hoppas jag kommer få min nya turbo innan det. För sen är det ju dags ut och köra med den. Men det var fruktansvärt att göra den här liveryn. Jag hade aldrig klarat det utan Nisa eller Elsa som var med. För jag trodde det skulle gå på en helg, men det tog 4-5 dagar ungefär. Du var klar med liveryn på onsdag morgon vid typ 3 på natten och vi skulle åka vid 12 på dagen. Ja, men det är också ganska tufft för att i detta fallet så hade du en folie som du inte hade flera patches av. Det var mycket att tänka på. Mer än vad jag trodde i alla fall. Men som sagt, det är en driftingbil. Det behöver inte vara perfekt. Det var väldigt kul att göra det med dem, även fast jag vet inte om jag gör om det igen. Som ni ser med, man kan ju kolla lite och säga att här nu sitter det nya fälgar med och lite annat kul. Sitter strömfälgar. Detta är deras nyhet. Så de här heter DSF45. När jag såg dem så kände jag direkt att jag vill ha machined liksom silver. Det var det jag ville ha, men det fanns inte. Så det var svart och vit just då att välja på. Men jag tycker det blev ganska bra med vitt, bättre än vad jag trodde. Så det får bli det. Helvete, pain in där så hålla det rent, kan jag säga. Ja, det kommer bli jobbigt att hålla det rent. Och jag tänkte att den här bilen ska ju klart absolut. Vi jobbar fortfarande med Meguiar så det är klart att den ska vara fin. Men den kommer ju få smaka mycket. Den kommer få slitas. Det är typ kanske sista gången ni ser den här i fint skick. Så nu säger jag det så ni vet om det. Att ni som har fått se den när den var fin, gratulerar. Det är inte sagt att ni kommer att få se den igen fin. Utan det är mappningen jag väntar på och sen är det ut och köra. Samtidigt så vill jag också ägna ett stort tack, inte bara till de som har hjälpt mig att bygga ihop den här bilen på väldigt kort tid, utan även till alla samarbetspartners som varit med. Några av dem finns ju med på bilen idag. Bakaxeldelar bland annat har jag varit mycket inne med produkter som kunnat göra att jag kunnat få ihop bilen mekaniskt. Meguiars självklart som vi har jobbat med i många år. Lack och verktyg för färg och runt omkring där tillsammans med SEG Lack Morgan när vi varit och lackerat bilen. Link såklart som vi kör styrsystemet med. Sen har vi även fått hjälp av flexibel solfilm och lägga på toning. Det är faktiskt vår egna toning denna gång så vi får väl se om vi kanske lägger den på hemsidan. Det återstår att se. Oskar Malmlund hjälper till mycket med media och sen har vi Mantorp Park som vi alltid kan lita på. För det är ju bästa motorbanan vi har i Sverige. Så tyckte ni det var kul att kolla på en folieringsfilm som var inte så kanske metodisk och med utlärningsförmåga utan mer bara bevisa att vi gör något kul. Så får ni gärna tumma upp klippet och kommentera om det är något mer ni vill se kring E30 eller om ni vill se mig börja sladda. För det vill jag i alla fall. Om det är något annat ni vill att vi ska nu är ju alla bilar typ färdigbyggda. Ja, mer eller mindre. Jag tror att det kommer bli fokus mer på den här driftingresan nu, att lära sig att sladda. Det kommer väl bli en av de stora bitarna. Jag har funderat lite, vi tänkte ju att vi ska mappa Supran med. Får se när vi kan få tillfälle att göra det, för det skulle vara kul att kunna visa lite mer när man går ner i styrsystemet, Link då som vi har, och visa vilka features man kan använda sig av och du vill ju koppla in allt möjligt. Ja, jag tänker att nu är den ju reggad och klar så jag vill få in typ shiftcut och ALS och allt. Alla värsta grejer ska komma nu. Se vad man kan trycka ur den. Men jag vet inte om ni tänkte på det, men innan i videon så pratade vi lite om att vi fått hem ny merch. Mycket av merchen börjar faktiskt, vissa storlekar börjar ta slut och så, men är ni fortfarande lite inne på att skulle vilja beställa så finns det kvar och vi har gjort en inventering så det som finns på hemsidan är det som finns kvar och det kläder vi har, det är oftast kläder vi inte tar hem igen utan då satsar vi på att göra en ny design till nästa gång. Så in och shoppa och supporta oss jättegärna, så tackar vi så jättemycket för att ni tittar.
Så kanske vi kan bygga något nytt fett. Kanske ett nytt projekt. Kanske Joken. Ja, kanske inte Joken. Det beror på hur mycket ni köper. Köper ni ingenting, då blir det inget. Vilket hot. Ja. Tack för att ni tittade. Hej hej. Hej.